Är detta servicen? Ja. Ja, det är Götlin AB i Karlstad. Vad sa det heter? Götlin Rör AB i Karlstad. Ja, Götlin Rör AB i Karlstad. Ja, vi har ju en apparat här som inte riktigt fungerar. Vi undrar vad det är för något fel på den. Jaha, vad är det för apparat då? Det är en ND100. ND100, jaha. Ja. Vi skulle ta fram hur många så att säga högerböjar vi hade. Jaha. Men det hände ingenting alls. Nej, utan det blev bara att vi fick raka rör där istället. Ja. Men vi har ju kört in, det har gått tidigare nämligen. Det har det, ja. Ja, för att då fick vi de böjarna, alltså då fick vi fram hur många vi hade i lager. Ja. Om vi får en färsk diskett, ja, och vi matar in det med rätt uppgifter, ja, och vi får fel svar, är det riktigt då? Du har fått svar högerböjar alltså? Ja, precis. Och det ska vara raka rör alltså. Nej, tvärtom. Det ska vara vänsterböjar alltså. Det ser vi aldrig, utan vi får ju raka rör där istället. Ja, det tycker jag verkar vara någonting i själva Bravo det där. I ett Bravo-system alltså. Ja, det kan ju vara den delen. Ja, just det. Jag tror det. För att det bästa vore att bara gå upp och göra device function alltså, och formatera en floppy alltså. Ja. Prova med att köra device function. Sen skriver format floppy. Varsjön. Va? Varsjön. Vad sa du? Heter det Varsjön? Formatfloppy heter det. Ja, formatflopp. Ja, just det. Ja. Det spelar ingen roll vilken diskett. Det finns ju flexibla. Ja, visst alltså. Är det bättre att ta en sådan kanske? Ja. Det spelar ingen roll. Ja. För de visar nog fel. Ja, visst. Okej. Okay. Jag testar floppen. Ja, tack för hjälpen.